Jag har ju haft problemet att jag inte har hittat foundation som har varit tillräckligt ljus. Allt blir gult på mig. Hej, jag heter Emily. Hej, jag heter Alice. Och vi ska svara på frågor. Du har aldrig vågat fråga någon med albinism. Intressant. Vad är albinism? Har aldrig hört det ordet. Det finns olika typer av albinism. Den typen av albinism som jag har är att man har ingen pigment i håret eller huden. Mitt hår är vitt, men nu har jag färgat mitt hår så man kanske ser det, men jag har en vit slinga som går här. Och sen så kan man har inget pigment i sina ögon heller. Och pigment är det som gör så att du får färg i ditt hår eller din hud. Och också det som skyddar dig mot solen. Ja, men det finns då 2 typer av albinism. Ja, den vanligaste. Ja, okulär och okuloktan. Då kan det variera, synskärpan kan variera från att du i princip är blind tills att du i princip ser liksom 100%. Vad händer om ni solar? Funkar solkräm tillräckligt bra? Blir ni lite bruna? Jag blir inte brun alls. Jag blir röd om jag bränner mig. Alltså solkräm funkar, men det är inte så att jag kan sätta på mig ett lager solkräm på morgonen och sen ligga på en solstol. Nej, jag måste smörja in mig hela tiden och helst ha långärmade kläder som skyddar. Så det är bara ett evigt smörjande med solkräm hela sommaren. Och även vintern. Jag kan inte bli brun utan jag blir röd. Ja, alltså man bränner sig så lätt. Ja. Hur känns det på sommaren när alla pratar om att man ska bli brun och så vidare? Triggande fråga. Jag har aldrig riktigt känt behovet av att kunna bli liksom så här brun. Nej. Dock, den här känslan av att man kan ligga i solen och bara liksom sola och känna värmen mot huden. Det kan ju jag inte direkt göra för att jag blir solbränd. Ja. Så man får typ sitta i skuggan och så. Alltså det är inte riktigt samma sak. Många andra har så stor gemenskap i att så här, de drar till stranden och solar typ. Ja. Och det är så här, alltså varför ska jag göra det? Jag måste ändå sitta i skuggan eller med liksom en långärmad tröja typ och solkräm. Det var riktigt jobbigt för mig när jag var yngre när folk verkligen blev bruna och pratade om det. Och bara, jag är inte ens brun. Och jag bara, men hallå, kolla på mig. Har dina ögon en speciell färg? Jag brukar gå runt och fråga folk hela tiden så här: vad har jag för ögonfärg just nu? De brukar liksom skifta i olika färger beroende på ljuset. Lila ibland, typ blått ibland, lite rosa. Ja. Men de allra flesta brukar säga att jag har typ blåaktiga ögon. Jag brukar säga att jag har militärgröna ögon. Väldigt special. Men det är också väldigt vanligt när man har albinism att ögonfärgen är ganska ovanlig. Vad önskar du att alla visste om albinism? Alla ser inte likadana ut bara för att man har albinism, och typ att människor inte har röda ögon. Det är så här typ det största som folk har sagt bara, men du har ju inte röda ögon. Bara, nej, jag vet det. Många vet ju inte vad albinism är, utan vet ju bara om man säger albino. Och då tänker väl många på den här vita kaninen med röda ögon liksom. Upplever du ordet albino nedlåtande? Vad föredrar du? Albinism hade jag ju uppskattat om folk hade använt istället för liksom albino. Ja, alltså det som jag tänker är väl att albino har väl liksom en historia av att användas nedlåtande. Så det beror väl helt på vem som säger det och hur man säger det. Så här, skulle någon genuint bara, är du albino? Och liksom vara genuint intresserad och vilja veta mer, då skulle jag inte ta det nedlåtande. Men skulle någon komma med en taskig attityd, då skulle jag ta jätteilla upp. Och samma sak som du sa, jag skulle, alltså albinism, använd det ordet. Det heter liksom. Ja. Känner du dig vacker? Har du alltid gjort det i sådana fall? Jag har inte alltid känt mig vacker. Det har varit situationer då jag verkligen avskydde hur jag såg ut. Jag jämförde mig verkligen med andra, vilket är jättedumt för jag har albinism. Det har inte de. De har brunt hår, jag har vitt hår. Det är någonting man får kämpa med. Man får kolla sig i spegeln och så får man varenda dag säga någonting man tycker om med sig själv. Och till slut nu har jag faktiskt börjat gilla mitt vita hår. Vilket är också varför jag sparade en del av mitt vita hår när jag färgade. Det är fint. Alltså att vara speciell ska inte vara någonting man ska skämmas över. Det kan vara väldigt fint att vara unik. Kan ni ha tatueringar?
Ja, jag har massa tatueringar. Så det kan vi absolut ha. Märks det att du har albinism i Sverige med tanke på det blonda håret och blåa ögon? För min del så märks det ju, eftersom att jag har så himla kritvitt hår och att mina ögon verkligen liksom kan vara väldigt märkliga färger. Det märks skulle jag säga, men sen delen med att jag är synskadad kanske inte märks så jättemycket. Alltså det är jättemånga som får reda på att jag är albinism som verkligen bara, jaha, det skulle man aldrig tro. Och nej, så att för mig märks det inte direkt. Och speciellt inte eftersom att det, ja men så här, vi lever i Norden. Där liksom det är så himla många som är blonda och blåögda liksom. Så. Är albinism farligt? I så fall finns det någon medicin eller hjälpmedel? Det är klart att det kan vara farligt om du är ute i solen och inte har solskyddsfaktor på dig. Men inte farligt på något annat sätt. Och det finns ingen medicin. Och hjälpmedel är ju typ glasögon eller linser eller andra hjälpmedel för synen eller för ljuskänsligheten. Tekniken är så oerhört viktig. Alltså så här, jag behöver liksom inte ta fram min lilla kikare om jag inte ser någonting, utan jag kan fota av det med mobilen och förstora det. Och det har hjälpt mig jättemycket att så här, jag behöver inte alla de här hjälpmedlen som ingen annan har, utan jag har allt samlat i något som nästan alla människor har, en mobiltelefon. Är det något annat som påverkar kroppen än just att ni inte har samma pigment som ni skulle ha haft? Alltså mer än pigmentet i hud och hår så är det ju att synen. Att det är avsaknad av pigment även i ögonen. Och det gör ju att en blir ljuskänslig. Ja, exakt. Att ens ögon påverkas då. Att man kan få sämre syn eller stagnus, vilket är ju att ens pupiller rör sig. Ja, ögondarr. Ja. Vad är det värsta med albinism? Ljuskänsligheten. Och typ att behöva solkräm med sig hela tiden. Min syn gör så jag inte kan delta i vissa sporter, typ på idrotten eller saker i skolan. Vilket kan vara jättejobbigt för mig. För jag liksom tänker, men jag är inte som de där. Jag kan inte göra den där saken. Det här mentala, att jag inte ser lika bra som andra människor. Idrotten i skolan var väl hemsk. Spela fotboll eller innebandy. Så här, men jag hinner liksom inte se bollen. Speciellt på skolan jag går nu så pratar jag väldigt mycket med lärarna. För att kunna anpassa idrotten så gott det går. Så till exempel orienteringen, som var jättejobbig först för mig, har vi nu fixat en så här hjälpassistent som följer med mig på orienteringen när vi går ute. Jag hade förstorad karta i A3, jag gick runt i skogen så här och bara, vart ska jag? Vad är det värsta du fått höra angående albinism? Mot dig eller fördomar som finns? Jag har fått lite kommentarer. Som ett exempel kan jag väl ta att jag har fått höra att jag är typ en tant eller någonting sånt för att jag har vitt hår. Ja. Just då i stunden så blev jag bara chockad och tyst. Jag sa inte så mycket. Och liksom jag sa ingenting tillbaka. Jag gick bara därifrån. Men sen när jag kom hem då blev jag typ mest ledsen och upprörd. För jag blev arg på mig själv att jag inte sa något tillbaka typ. Att jag inte stod upp för mig själv. Har ni försökt täcka eran albinism med hjälp av smink och linser? Alltså nej, jag har ju haft problemet att jag inte har hittat foundation som har varit tillräckligt ljus. Allt blir gult på mig. Jag bara, nej men okej. Jag hade linser ett tag istället för glasögon och då var de bruna. För att jag skulle få liksom skyddet mot ljuskänsligheten. Men annars har jag inte försökt göra någonting. Jag skulle inte säga att jag försökt täcka min albinism. Dock har jag också varit med om det är svårt att hitta smink. Ja. Men det är väl typ... Jag menar, jag har brunt hår nu. Men det är inte för att täcka min albinism. Som sagt, jag älskar faktiskt mitt hår. Men jag gjorde det bara för att jag tyckte... det hade varit intressant att se hur jag skulle se ut om jag inte hade albinism. Ja, jag färgar mina ögonbryn. Men det är egentligen inte för att täcka albinismen. Utan mer för att jag vill inte ha kritvita ögonbryn. Jag vill att de ska synas i mitt ansikte. Ja. Får ni mycket blickar av andra? Hur känner ni över det? Nej, det får jag inte. Men på mig syns det inte jättemycket att jag har albinism heller. Så det är väldigt många som blir så här: va? Har du albinism? Du är ju inte kritvit, typ. Och jag bara, nej. Men det behöver inte vara så. Det kan vara på många olika sätt. Jag har fått väldigt mycket blickar. Människor känner igen dig väldigt lätt och de kommer ihåg dig. Människor du kanske inte riktigt har pratat med vet ändå vem du är. Generellt när jag har gått utomhus så har jag fått blickar av folk. Det är inte jättemånga som säger någonting. För
Alltså jag förstår varför de kollar. För det är inte liksom varje dag man ser någon med vitt hår. Nej. Det är liksom ovanligt. Skulle du byta ut det? Ja, det är klart jag skulle. Jag skulle gärna ha bättre syn och jag skulle gärna kunna vara ute i solen och slippa vara så ljuskänslig som jag är. Så ja, det skulle jag göra. Jag skulle vilja ha bättre syn och så. Men sen om jag faktiskt hade liksom haft bättre syn och liksom inte hade haft albinism, så tror jag inte att jag hade varit den personen jag är. Nej, samma för mig faktiskt. För liksom det här med hela kampen om att liksom kämpa mot det här att acceptera sig själv. Det bara utvecklar en väldigt mycket som person. Jag började typ hitta vem jag är utöver att jag ser dåligt och att jag behöver ha solkräm på mig liksom. Tack så mycket! Tack så mycket!